3 3 4 tabellen visar prisindex för skor. Ett par damskor kostade 499 kronor 2008. Vad bör ett par liknande skor ha kostat 1980? Så om vi har A då, ser vi att vi har förändringsfaktor. Vi räknar förändringsfaktor bara. 133, vi pratar om 2008, så 133 dividerar med 100 så får vi 1,33. Så om vi räknar gammalt värde, om ni kommer ihåg min, så har vi nytt värde är lika med förändringsfaktor. Nytt värde är lika med förändringsfaktor multiplicerat med gammalt värde. Men det är gammalt värde vi ska räkna. Så gammalt värde ska vara nytt värde eller nytt pris dividerat med förändringsfaktor enligt här. Den där triangeln. Så har vi 490. Nej, 99. Dividerat med 1,33. Så har vi 499 dividerat med 1,33. Så har vi cirka 375 kronor. B. 1990, här är vi. Så vi tar förändringsfaktor också. Har vi 133 dividerat med 151. Så 133 dividerat med 151. Jaha, blev det så? Det blev billigare. Så har vi 0,88. 1 ser jag där. Så gammalt värde, alltså i 1990 så har vi nya värdet 499 dividerat med 0,881. Det blir 499 dividerat med 0,881 så blir det 500, cirka 566 eller 67 kronor kanske till och med. Ja, som jag sa, det skulle vara 67 kronor ju. 66,5 ju. Så det måste vara 67. Ja, så kan man räkna. Index år 2019. Man kan göra ledtråd, det säger förändringsfaktorn. Index 1980 dividerat med index 2008. Det gjorde jag tvärtom. Jag tog nytt värde som jag hade, förändringsfaktor enligt här. I min triangel här, nytt värde dividerat med gammalt värde. Så har jag förändringsfaktor. Så fick jag den där, förändringsfaktor. För att räkna gammalt värde, eller 1990, jag har lagt den som gammalt värde då. Så dividerar man det istället. Jag fick exakt samma, en annan metod. Prova deras ledtråd i er bok.